Inte bara för du är en stor gud, utan för du är en gud som håller sina löften. Och du har lovat oss att vara med oss. Du har lovat oss att hela oss. Du har lovat oss glädje och du har lovat oss frihet. Så för det är vi tacksamma idag, Herre. Och inte bara för det, utan vi är tacksamma, Herre, för att du är här just nu, Helige. Och du kommer beröra varenda en av oss och varenda en som tittar på detta just nu kommer att bli berörd av dig. För det handlar om dig idag. Så tack, Jesus. Tack. Ja, hej och välkomna. Hej. Vad duktiga ni har blivit. Vad duktiga ni har blivit. Som vanligt så har jag samma tanke varje söndag. Vad ska jag säga? Och det blir lika roligt varje gång. Jag brukar inte ha någon sån titel på vad jag ska säga, för jag vet aldrig vad jag ska säga. Men idag så fick jag det här liksom ungefär som att Gud sa till mig, vågar du lita på mig igen? Och det är det ska handla om lite grann. Och det var så kul på grund av att det jag får till mig, det är... Och jag ser saker och ting i Bibeln. Jag tänkte mycket på far och israeliterna som stack iväg och var i öknen 40 år. Och så tänkte jag, nu tar de upp det också idag. Vad är detta för något? Får jag inte ha någonting för mig själv? Min tanke var att jag har snackat de senaste veckorna liksom hur jobbigt vi kan ha det. Hur lätt ibland man ger upp. Eller rättare sagt, jag har snackat hur svårt jag har det. Hur lätt jag ger upp. Det är det jag har snackat om. Att de här attacker som vi får kommer ständigt. Fast man tycker som kristen, nej, nu får de räcka liksom. Du har ju sagt att du ska vara med mig. Du har ju sagt detta här och du har sagt detta här. Och så har jag också tänkt. Men desto mer jag läser i Bibeln så har han aldrig sagt till mig, liksom, Mario, det blir inga stormar. Mario, det blir en dans på rusor. Det står inte. Utan det står en massa olika grejer som händer. Och då är det frågan, trots allt det jag går igenom, litar jag fortfarande på honom? Och då tänkte jag lite grann när jag snackade om israeliterna. De sticker ifrån faro. De har levt alltså ett liv som inte är värt att leva egentligen, skulle man kunna säga. Och de blev friare och de lämnade istället. Och så kommer första prövningen. Massa vatten. Eller hur? Men de kom igenom. Gud visar mirakel, de kom igenom. Okej? Glädje, lyckliga. Man ser på de här filmerna som man ser med ungarna, prinsen av Egypten och sånt. Och de dansar genom vatten och jättelyckliga är de. Glädje fanns det. Så kommer jag inte riktigt ihåg alltså, exakt om det gick en månad eller två, så är plötsligt så fanns ingen mat kvar. Och då börjar de beklaga sig igen. Månad, två månader sedan, de såg havet öppna sig. Inte ens jag sett det. De såg havet öppna sig. De dansade genom leran och glädje och alltihopa. En månad senare så började de kvilla för det fanns ingen mat. Eller hur? Kan du tänka dig tanken? Ja, jag hade det bättre svar då. Jag fick kanske på huvudet varje dag, men jag hade mat. De tankarna kom, människor. Man glömmer att man fick stryk, man glömmer att man jobbar 24-7. Utan det enda de tänkte, ja, jag hade mat när jag var där. Vad gör Gud? Manna kommer. Igen. Det tar ett par dagar, jag vet inte hur länge till. Det tar tyvärr. Han ser ingen vatten. Jag har slut på vatten plötsligt. Och då börjar vi klaga igen. Och då tänkte jag på det här. Det tog de alltså 40 år av klagande mirakel. Klagande mirakel. Klagande mirakel. Eller hur? Och då tänkte jag, när jag läste det idag, så tänkte jag på mig själv igen. Jag klagar och så kommer det en mirakel. Jag klagar och så kommer det en mirakel. Och ändå så tänker jag ibland liksom, nah, jag tvivlar, jag är tveksam. Finns det verkligen någon gud alltså? Ja, jag gör så också. Och ändå så precis som israeliterna, så fort jag kvirrar någonting så händer det någonting. Och händer det inte någonting är det någon som ringer med uppmuntran.
Det har varit en vecka som har varit jättejobbigt på många olika sätt. En kvart innan vi ska börja så får jag ett telefonsamtal från Örebro. Och då är en syster som ringer till mig och säger till mig: jag har snackat med Gud i morse och han sa att jag skulle säga detta och detta och detta och detta och detta till dig, för du är under attack. Wow! Uppmuntra. Uppmuntra. Och det var ungefär det här jag tänkte på idag. Vänta, vågar jag lita på dig en gång till? Och när jag tänker efter, liksom, vadå vågar jag lita på dig en gång till? Han har aldrig svikit mig. Han har aldrig lämnat min sida. Det är bara att jag är så upptagen med allt det som händer i mitt liv just nu. Det att jag tror att han har lämnat mig. Men han lämnar aldrig mig. Utan det är jag som har svårt att lita på honom igen. För när litar jag på honom igen? Nästa mirakel. Hej! Då glädjer jag igen. Kul. Till nästa gång det blir lite jobbigt. Och då börjar jag liksom. Finns det egentligen en gud? Eller hur? De gick 40 år. De tvekade. De tvivlade. Men Gud hade gett dem ett löfte. Att de skulle komma till en förlovade landet. Och de kom dit. Min poäng, jag vill inte att det ska ta 40 år för mig. För då är jag för gammal. Alltså. Snälla då. Håll med mig. Jag vill att det ska ske nu. Jag vill att det ska ske nu. Om det ska ske nu, då måste jag börja tro på riktigt. Jag har sagt många gånger i kyrkor hur många tror på Jesus. Och det är jättemånga som lyfter upp handen. Sen brukar jag fråga, hur många tror på Jesus för att du har en relation med honom? Eller hur många tror på Jesus för att de har fått höra det av en annan? Då är det inte många händer som går upp. Det är därför jag säger, det viktigaste vi måste ha idag, det är vår tro. Alltså det står massor med ställen i Bibeln där det står att han aldrig ska lämna mig. Alltså. På trösta på Herren, den rättfärdige. Va? Vilken grej. Jag, längre fram, vänta lite här så jag hittar den igen. Andra Korinthierbrevet. Vi lever här i tro utan att se. I tro igen. Men jag vet inte hur ni är, men jag är väldigt ofta, jag blir också glad när det händer en mirakel. Då kommer det där ordet. Och tack Jesus, det finns en Gud trots allt. Och så går det 2-3 dagar liksom, och så börjar det bli lite jobbigt igen. Och så kommer den där, var är Gud när jag behöver honom? Eller är det bara jag som känner så? I så fall är ni jätteduktiga allihopa. Men det är vad jag känner. Det är så kan jag också tänka. Och ändå så finns det massor med löfte där han säger att jag kommer aldrig att lämna dig, Mario. Ja? Hebreerbrevet. Han var detsamma igår, idag och imorgon. Han tog hand om dem i 40 år. Trots allt klagande, allt tvivlande var han med dem. Och tog dem till löftet som han hade gett dem. Vad har han gett dig för löfte? Att du ska bli som han. Och göra det han gjorde. Om inte mer. Det är ditt löfte. Vill du komma dit? Vill du komma dit? Då måste vi också gå igenom öknen kanske. Gud kommer alltid aldrig att lämna oss. Aldrig. Vi kan tycka saker och ting är jobbiga. Vi försöker beskydda alla runt omkring oss. Och sådär. Vad är det frågan om? Lämna det till Jesus. Som alla säger. Nu lämnar jag allt till Jesus. Gör vi det på riktigt? Jag vet att jag har svårt att göra det. Jag vet att jag kan lägga grejerna där. Förlåtelse, hat, barn. Och så går det inte många minuter för att men det där fixar jag nu själv ändå. Och så sitter jag med det igen. Och så går jag runt och säger, men jag har förlåtit, jag har glömt. Och då säger jag liksom, som en brud säger till mig, om inte du kan förlåta, om inte du kan glömma. Det är han du sådär. För varenda människa du ser framför dig är hans barn. Det är därför jag säger till honom varje gång. Snälla,
ändra mig. Jag var jätteduktig på att säga till honom varje gång jag träffade någon som var jobbig. Gud, kan du ta hon Gunilla och göra henne snällare? Det var min bön. Ah, jag träffade han Kalle. Han var jättejobbig. Jag har något. Det hände sällan någonting. Tills det var någon som sa till mig, en klok gammal gubbe, som sa till mig att det kanske är dags att be att Gud förändra dig, Mario. Och när jag började med det, så är det plötsligt så blev de andra människor som jag inte tyckte om förändrade. Varför? För jag började se dem med andra ögon. De kanske var lika dumma huvudet. Men jag såg dem med andra ögon, hans ögon. Och då blev det enklare att börja älska dem. Då blev det enklare att börja förlåta. Då blev det enklare att umgås med dem. Han har gett oss en massa löfte om vad vi kan göra. Och det är därför min tanke fortfarande. Hur länge ska vi klaga? När han ger oss allt varje gång. Varenda gång det är jobbigt. Varenda gång det blåser för hårt. Så är Men det som jag har sagt förra söndagen. Tittar vi tillbaka så har vi gått igenom massor med grejer. Och här står vi fortfarande. För vi är duktiga. För han är med oss. Är du i mig så är jag med dig. Säger Herren. Öppna dina armar så ska jag flytta in. Säger Herren. Kalla på mig så ska jag hjälpa dig. Vi har allt. Men som sagt, jag vet att det är jobbigt. När det är jättejobbigt så glömmer man att kalla på honom. Man glömmer att tacka. Man klagar. Man klagar. Och det är därför jag säger, vi är människor. Vi kommer att klaga. Men sen samtidigt som jag säger när jag läser om israeliterna. Jag vill inte få lura 40 år till. Så vad måste jag göra då? Då måste jag vara med honom. Det är det enda som kommer att förändra mig som människa. Det är det enda som kommer att förändra mig. Att jag har den kärleken vi snackar om. Om jag umgås med honom. Det är det enda det handlar om. Idag så vet jag att han vill komma in i ditt hjärta och ta bort någonting som har stört dig länge. Någonting som har funnits där som du har haft svårt att släppa. Och det är det han vill göra idag. Han vill att du ska släppa det där. För när du släpper det där så öppnar du ett dörr till honom. Vi är som lökar allihopa. Ena skalen efter den andra innan man kommer i djupet alltså. Är ni med? Och det är det han försöker göra. Nu har vi tagit bort detta. Nu har vi tagit bort detta. Och ibland så kan vi tycka liksom att jag har sagt att jag vill att allt ska hända nu. Men jag tror inte vi hade klarat av det heller. Det är därför inte han gör allt så. För vi har inte klarat det heller. Gud vill förlösa det idag. På någonting som har tänkt dig länge. Är du villig att släppa det till honom? Och inte plocka upp det igen? Det är testen idag han vill ge dig. Vågar du lita på mig? Och släppa det och inte komma och hämta det? Vågar du lita på mig igen? Det är det han frågar dig då. Vågar du lita på mig igen? Jag vet att du har gått igenom det mesta. Men jag har varit där. Jag är här fortfarande. Vågar du lita på mig igen? Tack Jesus. Jag tackar dig för den här stunden, Herre, vi hade med dig. Jag tackar dig, Herre, för att du släpper aldrig taget. Du är alltid där och ger oss en ny chans, Herre. Och idag, Herre, så lyfter jag upp handen för jag vill ta den chansen. Och jag vet att det finns flera här och där ute, Herre, som vill ha den chansen. Så jag ber dig, Herre, under den här stunden, under kvällen, under natten, så kommer tecken om att du har hört oss och att du är med oss. Tack, Herre, för att du aldrig släpper taget. Amen.